Haga. Alltså seriöst. Ja, en kort. Mat en. Ett en. Kyrka då. Jag flashar sig en gång. Kyrka framme. Ja, kyrka. Bra. Död. Det är ingenting. Åh, sätter. Nej. 10 HP, vi kör för dig sen. No! Vad gör du? Jag tar och save av en. Nej men vad fan, 2 pers är dinkade. Vänt rummish. Flashar, flashar. Aj, aj, aj. Jag är inom, det är 4B. Han har ju gått runt av mig. Skickad alltså, helvete! Ja, kan man lugnt säga. Det är av, jag har gudomliga hälsoband också. Åh. Det går så segt. Drar ju bara i deluxe alltså. Det funkar ju. Det var bomben. Nej. Fucking drive by deluxe. Vad epic. Fy fan. Död. Jag plantar. Lol. Gravia. Åh! Oh! Jävlar. Sitter uppe på räls. Lol. Rälsen. En död. Död B-sajt. Jag plantar den. Båda i CT. Ja. Vänta på mig. Vi är redan ute alltså. Oj, okej, okej, okej. En kommer lång. Ja. Det är inte då. Pusha in ihop nu. En lär försöka ligga på det. Kort, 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 kort. Bra. Ja. Men... Ah! Oh, du vinner. Fy fan. Är det dinkad? Åh! Oh! Jävlar vad många vi fick, what the fuck. Ja, det där var sjukt. Det var riktigt sjukt. Åh, han är utanför direkt och vänster. Nice! Vilken runda vi gör alltså. Ja, det är sjukt. Jag trodde att han skulle ha shoulder peaka bara. Ja, det trodde jag också med. Tre widear. De widear sönder ju. Jävlar vilken payout vi fick på den. Sjukt. Ja, det var galet alltså. Han peakade här. Jävla mongo. Jag kommer all... Vänta, chilla. Iskall, vet du. Ofta han tittar där då. Nej, gör de på det? Korta. Korta. Ja, men vad sjukt att han pikade den andra som kommer in. Alltså, han, wow. Han tänkte att han litade inte på sin kompis. Nej, hans kompis är liksom... Han dödade mig där, men de tänker, ja, men det är lugnt. De pushar. Men blir det Lisa på raden? Ja, har du. Ja, är det Ace? Är han stabbad? Jag vet inte. Kanske. Nej. Nej, börja på rätt sida. Det där var fan inget kul. Sen bak. Vatten, död. Höga. En till vatten är den höga. En vatten är den höga. Ja. Oj, oh, jävlar. Men han vägrar ju dö! Vatten död. En till vatten. Det är lite fel. Och det är tunneln. Tullvik har vi. Kort, kort, kort. Bra. På mig. Bra. Nice, tack. Nice, nice, nice. P250 där. Ja. Baron. Baron slog. Va? Nej, det var han inte alls. Jag trodde jag dinkade. Ja. Kom med, Conne. En kommer, Conne. Backa lite mer nu. Nej, så ja. Bra jobbat. Herregud. Smokar gott. Vatten, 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 vatten. Han dog! What? Ja. Jag vet. Oj, han råkar flasha. Ja. Ja, vi har B. Ja, vi har B. Och headshot. Jag målar höger monster. Var beredd. Jag flashar in. Flasha in nu. Han såg mig. En banan. Det var... Toilet. Oh. Vad?
Jag trodde jag fick han. Då får han den. Lower. Det var en lower. Höger. Ja, en höger, en vänster eller? Han plantar A. Han plantar A, du vet. Han var låg. Where's och kurva. Fuck. Han står kvar där alltså. Det är helt sjukt, varför? Ja. Probably from behind. Ja, jävlar, där var han. Orkar du en till eller ska vi sova? Jag kan köra en till. Så. Vilken klocka, jag vet inte om jag orkar. 23. Oh shit. Orkar du en till? Ja. Jag vet inte om jag orkar en till. Jag börjar bli lite varm i kroppen nu. Nej, nu tror jag skiter på mig. Jag vet inte vad som händer just nu. Jag tror jag håller på att bajsa på mig. Jag har ingen aning. Alltså. Det luktar illa och det är blött. Ja, men går du inte och skiter då? Nej, jag har inte tid. Jag måste vänja mig med sensen. Jag måste vänja mig med sensen. Så kul var det väl inte? Jag tror att de får skiten i mig. Ja. Jag har inte tid att gå, jag måste fixa sig. Ja. Men fan har tid att skita på sig? Eller fixa sensen? Ja, du fan. No way. Morbi. Short. Wow. Hej Stilan, lång hals. Fan vad jag baitar. När man står och shoulder peekar. Ja. Oh, vulkan. Var någon som står. One low. Jag har 50. He's not there. Jag tyckte så han går lång alltså. Nice. The hole? Yeah, in the hole. In your hole? Yes. Oh, I don't know. You want four? Oh. City. Highway, city. Highway, highway. Oh, yeah. No. Ah! Sugar bite. Åh vad dålig han är. Åh vad dålig de är. Oh! Nej, vad gör jag? Oh my god. Åh, oh, varför pikar jag med ett HP? Nej, jag har aldrig sett någon vara så dålig. Nej, vi har det. Nej, jag måste klippa det där så jag kan fan göra ett klipp så du får se det där sen. Nej. Jag sa ju det, och ingen som flyttade, jag står i 5 minuter typ. Han kan ha pushat in mid. Ja, kan ha pushat. Ja, för jag hörde ju han mid. Bil. Kom också. Vänta. Highway. Ja, booster där. Här. Jag har en flash. Flasha. DT. Så jo. Jag trodde han var vänster, ja. Ja, det trodde jag också först, och så var han höger. Highway. Nice. Transfer, bro. Oh, ja. Nej! Mach 10 dinkar på det avståndet, alltså. Ja, roligt. Make 10 at that distance. Yeah, that's exactly what I said.